han hoppar alla lej. Och den som inte hela tar han heller inte halva på. Hela går. Sjön hoppar alla lej. Jag tror jag måste hjälpa flickorna med gran. Har du märkt att gubben börjar uppvakta lilla Maj? Va? Ja! Vad är det? Vad är det? Blir du inte arg? Arg? Varför det? Jag tycker det är ganska bra. Det begav sig i de dagar att av kejsar Augustus utgick ett påbud att all världen skulle skattskrivas. Denna första skattskrivning skedde under den hövdingen över Syrien, Quirinius. Och det gingo alle var och en till sin stad för att låta skattskriva sig. Så for och Josef upp från Galileen, av staden Nazaret, in ut i Judeen, till Davids stad som heter Betlehem, ty han var av Davids hus och släkt, till att låta skattskriva sig med Maria, sin trolovade hustru, vilken havande var. Ja, mina vänner, nu är det dags.